Stora frågetecknet inför slutspelet, det var målvaktspositionen i Brynäs. Vad säger du nu? Jag har inte läst så mycket, så det spelar ingen roll. Det är helt oväsentligt. Vi har vunnit guld, så jävla underbart. Jag älskar de här grabbarna. Fantastisk förening att spela, och så jävla sköna fans. Du hör ju själv. Niklas, jag hör, du darrar ju. Va? Du darrar. Tycker du? Jag tycker det var stabilt idag.